Nu är jag förbannad. Och när jag är det, då är jag riktigt förbannad. Alltså jag är ingen negativ person på det viset som går runt och är arg på alla. Bara människor. Och djur. Och växter. Ja, och döda ting. Och döda ting, det är de allra värsta, för de lyssnar ju inte. Ja, men allt är bara en lögn. En fasad. Alltså ni vet, när jag kokar upp ett par grillkorvar och mikrar lite korvbröd alldeles för länge och slänger till det och ett sexpack öl till gubben framför tvn, då är inte det fint nog, säger han. Korven blir för hård. Nej men alltså, vad vet Karan om vad som är rätt? Det är väl tur att någon korv blir lite hård i det där huset.